Tamiya Paint Retarder. Vad är det för någonting? Vad använder man det till? Behöver du ha den i din arsenal? Det ska vi ta reda på idag. Eller jag ska försöka hjälpa er åtminstone. Stjärnan är då denna. Tamiya Paint Retarder för acrylics. Vi ska använda den i kombination med pensel. Och Tamiya X7 röd. Vi kommer även använda en liten bit plastikard. Där U står för utan, M står för med. Och en skitig palett. Så vi kommer helt sonika bara att ha i lite röd och måla utan. Någonting i den här stilen. Ta bara en liten bit så här. Då har jag lite gammal skitpensel här också. Så. Ni som har penselmålat med Tamiya-färg innan, ni vet ju hur knepig den är och har att göra med. När det just kommer till pensel. När det kommer till airbrush så är den helt fantastisk. Men testar vi att måla lite. Och verkligen laddat upp penseln här. Hundtassar är hemma igen. Underbart. Så där någonting. Jag är inte världens bästa penselmålare. Överhuvudtaget. Någonstans. Men det är bara en demonstration. Nu börjar den torka. Då rör vi inte den mer. För då blir det bara katastrof. Sen kommer jag få fylla på med lite mer färg faktiskt. Får jag göra. Så att jag har någonting att blanda ut retarden i. Någonting åt det hållet. Här kommer då denna stjärnan in. Jag har fyllt på lite i en sån här spruta. För att försöka få ut en droppe. Du behöver så lite så att överdriver du det här så kommer det aldrig torka. En droppe där. Så blandar vi om det lite. Nej, penseln är ju egentligen förbrukad, men så. Någonting i den stilen då. Testar vi att måla. Den här penseln får jag ju kassera efter det. Helt slut. Eller har den till torrborsta kanske? Det ser nästan värre ut just nu. Testa att ha lite mer färg. Verkligen total mätta ytan här. Om ni sneglar lite på rutan utan retarder. Den är redan torr. Jag får zooma in. Nackdelen med det här, en av nackdelarna, det är att den rinner gärna. I och med att den torkar så sakta. Så jag zoomar in här istället. Så ser man ju att den är torr. Det är inte den ännu.
Men jag kommer göra så här att jag kommer att komma tillbaka om en liten stund. Säg en timme eller så. En hundpromenad. Så ser vi hur det ser ut. Ser vi finishen på det. Då var vi tillbaka cirka en timme senare. Efter att ha målat utan paint retarder och med paint retarder. Tamiya's acrylic. Kolla på resultatet. Vi börjar med att kika på den här utan. Här ser ni ju tydligt att det är ju massa penselsträck. Det är ju inte särskilt jämnt. Nu är det visserligen bara ett lager. Men jag tror att de här penselsträcken hade nog följt med mer eller mindre hur många lager jag än hade gjort. Och så kollar vi här på den med. Inga penselsträck, vad jag kan se. Vi har däremot en lite ojämn yta. Alltså ojämnt färglager. Fast det är å andra sidan bara ett färglager. Den har självutjämnat sig ganska bra. Den är fortfarande inte helt hundra torr. Det är den inte. Men penselsträcken finns ju inte. Sen har den även. Det är en mer glossy yta på den där. Vilket färgen är till för. Än vad det är på den där. Den är mer matt. Ja, så det är upp till er att avgöra om det här är något för er. Om det är något ni vill tillägga till er arsenal. Ni ser ju även att den är mer glansig än vad den är. Det ska vara en glansig färg. Penseln har lämnat den. Pensel utan. Vad heter? Pensel utan paint retarder. Har lämnat den ganska matt. Medan som man har paint retarder i så blir den lite mer glossy. På ett förslag av en av mina trogna tittare, Bertil S. Så kommer här ett lager till på vardera. Har torkat lite till nu. Men jag kommer att testa ett lager till utan, ett lager till med. Paint retarder är det vi pratar om. Och så får vi se vad som händer. Jag har återigen skakat den här lite grann. Jag hade ju skakat den redan från början så att. Så vi öser upp lite mer färg här tycker jag. Kör vi en av de här inga. Sådär någonting. För nu har det ju ändå den. Torkat i några timmar den där utan. Så den här borde vara okej att måla över nu. Jag ska försöka inte ha ett helt totalt dränkade. Visst ser det lite bättre ut så här liksom, men jag känner att det är lite strävt här. Jag vet inte hur mycket jag vill ha. Jag känner att det är lite strävt att måla på så att jag låter det vara där. Där är det ett lager till nu. Och så kommer vi göra samma sak igen. En droppe paint retarder. På den här. Om det går att trycka ut en droppe. Det är lite knepigt hur sådana här sprutor. Där kom, fan, det kom massor. Vet ni vad? Vi gör så här. Jag vill inte ha en hel ocean av färg där. Så vi lägger ny färg där. Så någonting. Så. Och så gör vi ett nytt försök. En droppe. Pipett hade varit det bästa här, men. Plopp. Där kom den. Blandar vi den.
Det kommer ju få bli en redigering av det gamla klippet. Jag kommer inte skapa ett helt nytt klipp för det här. Eller liksom, ni fattar. Ni fattar. Så. Och så målar vi på lite grann här. Jag får väl berätta lite vad jag känner nu. Jag känner att den här är inte lika sträv som den andra var att måla på. Ni har väl känt det där när ni har målat på inte riktigt torkad färg. Att det känns strävt. Konstigt. Det känns fel helt enkelt. Men det gör det inte här. Det där kändes mycket bättre än att måla där. Det säger jag inte bara för att... Det säger jag inte bara för att visa en poäng, utan så var det. Nu kommer jag att låta det här ligga i, ja, vi säger en timme till då. Så får vi se vad som händer. Ting. Då var vi tillbaka igen då. Det blev cirka 3,5 timme och inte en timme som jag sa. Men då har vi ju bara gett det lite bättre chans att flyta ut. Självutjämna. Vi börjar igen då med att titta på den utan. Det ser ju bättre ut. Men det syns ju tydligt också. Penselsträck. Och den är ju mer glossy, precis som du sa. Men jag är inte nöjd med finishen. Går du att få fram det där igen? Jag håller så. Ni ser ju där i alla fall. Går vi över till den med... Med den. Det är ju lite streck. Det är det. Men oerhört mycket jämnare. Jag ska se om jag kanske kan klippa in en... side by side. En sån här split screen här. Och se hur det ser ut. Så här ser det ju någorlunda lika ut. Nej. Jag tycker fortfarande den är bättre faktiskt. Den är bättre. Och den finns ju... Jag minns inte vart det var jag köpte den faktiskt. Men den finns att få tag på i Sverige. Så man behöver inte beställa från Japan eller så. Ja, så jag lämnar väl er här med beslutet ifall ni vill lägga till den här till era målerigrejer. Jag vet att jag inte är besviken i alla fall. Tack för att ni har tittat. Ha en fantastisk dag. Hej hej!